Det känns som att jag varit så trött och ledsen, och jag vet inte riktigt varför. Eller jag lite kan jag förstå. Idag när jag filmar så är det 6 år sedan min pappa dog. Ja, igår var det 6 år sedan. Och jag vet inte, kanske har det något med saken att göra. Undermedvetet. Det är inte så att jag tänker på det varje dag, men det är någonting när löven faller från träden och ja, det vädret som var den dagen han dog. Det vädret är ju här idag och det blir extra starkt på något sätt. Minnena väcks till liv. Det var inte det här jag skulle prata om, men jag tänkte ja, att det kanske kan vara en liten del av varför jag var lite nere under oktober. Men jag tror att det snarare beror på att det har varit så otroligt mörkt och jag har varit så trött. Och det är många som är trötta, många som är förkylda och ja, jag känner att jag tycker att jag inte gör annat än att vila och sova länge. Jag går och lägger mig jättetid på kvällarna, men jag blir inte piggare av det. Så jag tänkte att jag ska försöka vända på det och börja tänka och säga affirmationer som gör mig piggare. Men ja, det kommer bli lite ramble nu, och jag kommer också göra lite, ja, visa lite Halloween-triggers och tända en massa ljus. Ja, men jag saknar dig. Och jag saknar att prata med dig. Och jag är så ledsen att jag inte ens har orkat att svara på kommentarer. Jag ska sätta mig ner och läsa vad ni har skrivit och svara lite bättre. För jag vill ju prata med dig. Och ja. Men ja, jag vet inte. Jag har ju massa videos också som jag filmade i somras, som jag börjar känna nu är ju alldeles för sent att ens redigera dem och lägga ut dem. Så kanske ska jag bara strunta i det och börja om från början. Ja, jag vet inte. Men är det bra med dig? Känner du också den här höstdeppen, eller vad man ska kalla det? Kör bara.
bebisfilmer. Fast det, ja. Jag är ju så trött på kvällarna. Jag vill bara gå och lägga mig vid typ 9. Ännu tidigare nästan. Det är så himla skönt att sova. Och sen jag kommer in i... när jag lyssnar väldigt mycket på ljudböcker och läser. Det är skönt med Storytel när man kan varva mellan att läsa och lyssna. Så ja. Istället för att filma, när jag har planerat att filma, så har jag fortsatt lyssna eller läsa och bara tända något ljus och ta det lugnt i soffan. Det är helt okej, det är det jag kanske behöver just nu. Men jag blir också lite ledsen att jag inte filmar och pratar med dig. Ja. Ljusläktaren köpte jag på Panduro. Omålad. Och sen har min son målat den. Det är skönt med lite så här enkla pyssel för barn som inte tar så lång tid. Och som man kan göra direkt.
ganska stora blad i alla fall. Och den här kommer ju inte att hålla sig fin jättelänge, tror jag. För jag inte, man kan använda dekopagelim och limma på lite bättre på utsidan. Jag limmade med vanligt skollim, så jag vet inte hur bra den här kommer att hålla. Men om man ska ha en tillfällig dukning, eller tillfällig, vad säger man, om man ska ha middagsbjudning kanske och vill ha något tema med höstlöv, så kan det vara fint att göra ljuslyktor att ställa vid bordet. Här uppe har jag bara limmat på ett papperssnöre så att man inte ser skorna på ryggen.
sa att morfar finns ju kvar. Han är någonstans här uppe. Eller ja, han lämnar oss inte från våra minnen, utan han finns ju här någonstans. Han kanske svävar omkring, jag vet inte. Då tolkar jag han det som att morfar sitter och åker rymdraket uppe i rymden någonstans och tittar ner på oss. Och det blev en så fin tanke på begravningen också, när kistan bars ut från kyrkan så blev man lite besviken. Han frågade vart är rymdskeppet, när det var en helt vanlig bil som kistan lades i. Vi kommer
glasen. Det är läskigt. Men den här ska jag äta upp. Och läskig mat. Så hade vi tänkt göra frikadeller. Men köttbullarna får vi ju kalla någonting annat. Jag vet inte riktigt vad den. Kanske ska vi forma dem lite. Lite små. Squishy och sliming. Inuti finns det en sån här röd gelé eller sylt, tänkte jag säga, men syrlig. Det ser ut som blod. Så äckligaste godiset. Men goda, men alltså läskigaste, inte äckligaste. Men lakritsbåten var godare. Vad ska vi göra med för läsk? Jo. Jag har gjort det flera år nu. Jag brukar köpa mozzarellabollar, de där små. Och då brukar jag också rita ögon. Så här ätbar färg. Det finns duschpennor som man kan måla på mat. Och då kan man lägga ögon sen på tomatsås eller frikadellgrytan. Precis innan servering så ser det ut som att det simmar runt ögon. Och vi brukar också köpa kycklingvingar. Svingar. Och pastan får ju gärna vara grön. Smaskigt blir det sugen. Och sen har vi köpt den här också på Lidl. Sonens pumpa var snyggast, rund och fin. Min pumpa var tyngst, så jag vann. Det här är alltså muffins med dekorationer och alla ingredienser, även muffinsformer. Jo, det är kakao. Det är chokladmuffins med röd glasyr och små kex som man kan lägga på.
höstkrans. Den är fin på håll men inte så nära. Just nu. Men jag kan...
kanske inte ska göra det varje kväll. För vad får mitt framtida jag ut av det annat än att jag är utvilad kanske? Men blir jag verkligen piggare om jag fortsätter göra så? Det kanske får upp mig ur soffan på kvällarna och faktiskt gör någonting annat. Så mycket som att jag kanske tömmer diskmaskinen på kvällen, så får jag det lite lugnare i mitt framtid, i min framtid dagen efter när jag redan har gjort det. Det kan vara små saker eller större saker såklart. Gud, det här är verkligen en ramble. Jag vet knappt vad jag säger. Och sen sista punkten. Jag hoppar över några här, men förändra sättet som du tänker om dig. Och det var här jag tänkte på att om jag säger att jag är trött varje dag som jag har gjort nu, när någon frågar hur mår du, så säger jag att jag är så trött. Jag tror inte att jag blir piggare om att jag varje gång bekräftar och säger att jag är trött. Då börjar mitt undermedvetna att tänka på det hela tiden, att hon är trött. Men om jag försöker tänka att i varje morgon när jag vaknar, så tänker jag affirmationer, typ att jag är pigg, jag har energi, jag har kraft, så kommer jag bli piggare. Så det är det jag ska göra i helgen. Jag ska skriva ner lite affirmationer som jag ska peppra mig själv med för att bli piggare. Ja. Nu tror jag att jag har ramblat klart för ikväll. Tack så mycket. Yeah.